Tjo allihopa, varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er där ute i världen, för att det är det mest helt enkelt. Jag pratar med lite vänner bakom och så jag ser inte av ljud som tar mig. I dagens video ska jag säga grattis till den som är namnsdag. Och det första med namnsdag är, eller vi tar dagens datum, är faktiskt söndagen den 18 juni 2023, vi är vecka 24. Och det första med namnsdag är heter Bjarne. Grattis Bjarne blir namnsdag. Hoppas att du får en fantastisk, trevlig dag. Jag ber så mycket om ursäkt för ljuset också. Men det ser man helt enkelt då. Den andra person som heter namnsdag heter Björn. Grattis Björn på din namnsdag. Hoppas att du får en fantastisk, trevlig dag du med. Och känner som heter Bjarne och Björn så får ni jättegärna skicka iväg en hälsning till den personen då helt enkelt. Men det här var allt för min lilla, korta, snabba video, hälsningsvideo. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera, subscribe på min YouTube-kanal. Så syns vi oss i nästa video och ha det bäst och ha en fantastisk sommar. Hejdå!